jag vänder till. Det är enklare för. Östtyskland finns inte längre.23 med de här. Ja, det är bara svaga människor som byter motiv. Jag var på sjukhuset i natt. En sjuksköterska? Nej. En infarkt. Uh-huh. Men det var falskt alarm. Jag trodde bara att det var det. Ja. Nu inbillar jag att det är en massa skit. Mm, ja, ja. Ja, ännu är det väl blivit en Monica stack. Mona. Jag måste åka nu. Ja, kan jag lita på nu att du tar med dig kortleken nästa gång? Ja, jag ska ta med mig kortleken. Men var har du fått det här ifrån? Från Linda såklart. Inte mig hon inte skickar nu. Nej, hon har väl insett det att en farfar bryr sig mycket mer om sånt än en pappa. Ja, det där är faktiskt inte sant. Säg det till henne, om du hinner, någon gång. Vad har du varit? Jag har lite papper till dig. Sen, Ebba, sen. Eva, hej. Kan vi äta middag ikväll? Ja, det är nog viktigt. Mm, hemma hos mig. Du får lugna dig. Jag berättar sen. Ja. Hej då så länge. Wallander. Du, en kärring ringde. Hon har hittat en gummibåt med två döingar i, säger hon. Vi måste på strand. Ser väl inte bättre ut? Får jag titta på den? Ryska är det inte. Vad är det? Polska? Blomman! Din familj kommer väl där bortifrån? Estland eller? Kan du läsa det här? Ja, det är lettiska. Det är ett kvitto från en hjärna för det är någon som har köpt verktyg. Riga står det, Lettland. Bra, Blomman. Blomman! Hjälp till här!
Hur gör vi med flotten? Den ska med. Det är ju bevismaterial. Vi måste ha ett flak. Ja, skicka efter ett sånt. Nej, vi får... Vi får kontakta UD. Nej, men det är väl det tidigaste laget. Vi kan väl göra en egen utredning själva först så vi har något att komma med. Förredningen har inget och det verkar inte finnas några efterlysningar som passar in. Nej, nej. Ja, det hade väl varit för bra. Men den här infarkten... Som inte var någon infarkt. Tack, det är bra. Nej, nej, men den hade i alla fall en god sak med sig. Mm. Att jag blev tvungen att tänka över vad det är jag håller på med. Men jag vill inte ha någon infarkt bara för att jag lever fel. Jag vet att jag gör det. Det är som om... Det ska vara så svårt att prata om det man känner. Det är som om jag hela tiden bara sätter jobbet i första rummet. Kanske har jag bara gömt mig i jobbet. Och när på sjukhuset så slog det mig bara. För jag pratar ju aldrig med någon om mig själv. Jag har inte någon att prata med. Nej, så vågar jag inte. Mona, hon stack. Linda försvinner ifrån mig. Och jag jobbar. Och låtsas som ingenting. Nu har bestämt mig. För vad då? Vi ska gifta oss, Emma. Ordna upp våra liv. Ja, mitt i alla fall. Jag vill börja om från början och leva ett normalt liv som alla andra. Kanske få barn. Bli en riktig familj. Jag tänkte vi kunde gifta oss i Köpenhamn. Så vi ska gifta oss? Så att du kan ordna upp ditt liv? Och inte få någon hjärtinfarkt? Eva, det var inte så. Ja, men det är väl jättebra att du ringer mig efter en månad så här och talar om för mig hur min framtid ska se ut. Men din framtid är inte min framtid. Jag har inte tänkt bli någon ordningsman eller sjuksköterska. Eva, jag vill ju bara... Ordna upp ditt liv, ja. Jag tycker du ska ta och tänka över din framtid en gång till. Och jag vore jävligt tacksam om du lämnar mig utanför. Eva, vänta. Kan du dröja lite? Eva! Ja, hallå. Hej, Björk. Nej, det var bara min framtid som gick ut genom dörren. Nej, jag skojar bara. Vad vill du? UD, jag var väl inte överens om att vänta med dem? Nej, det var väl tydligen inte. Vad skulle det annars finnas för skäl? Ja, att UD vill övervaka vårt spaningsarbete. Och är det så vill jag veta vad det är som ska övervakas. Ja, det polisiära arbetet tänker jag inte lägga mig i. Ja, vi kanske ska ta och lugna oss lite nu. Så. Det viktigaste just nu, det är att fastställa de här båda männens identitet. Fingeravtryck, fotonsignalement ska omedelbart skickas ut via Interpol. Efterlysta personer inom Norden måste gås igenom. Lettiska polisen måste kontaktas. Jag har redan varit i förbindelse med Lettland. Emma Julepa kommer ringa hit under dagen. Jaha. Han är vid våldsroten i Riga. Jag har faxat över bilderna på de mördade. Ja, vi kommer väl inte längre just nu så. Magnus, det är telefon från Riga. Jaha. Ja, men koppla in det här. Då kan ju Blomman ta det. Nej, det borde jag ta ju. Ja, men han snackar ju i alla fall lettiska. Ja, ja. Hello, yes. Is it Mr. Lepa? Yes, this is Magnus Björk, head of police in Ystad. Yes, we are, we have... One moment, moment. Dobden, man svarar Sirianis Paketis.
Gira det sig till tjejt istället. Ja, intressant. Låts, atkartöjt vardus. Valentins, Prishvins und Michaels Kukriniksi. Atsum Irkli. Es tu lite då och klauslis av en chef. Han vill komma hit och hjälpa till med utredningen. Men det är bra. Det är bra. Och du understödde naturligtvis UD också. Hallå? Ja, han är i alla fall polis. Vad är det? Ja. Ja. Han berättade alltså att de har identifierat de två männen. Och de hette Valentin Prishvin och Michael Kukriniksi. Enligt major Liepa så... Så var de, hur fan översätter man det? Vaneförbrytare. Sa han någonting om varför de hade mördats? Nej, men han var inte särskilt förvånad heller. Tack, Janet. Sveriges Radio P4. Några kulor hittade vi inte. De gick tvärs igenom. De var nog jävligt lyckliga när de sköt ihjäl dem. Varför då? Titta här. De blev grundligt torterade innan döden kom emellan. Brända, hudflodda och fingrarna här sönderklämda. Martinsson, hur gick det med hämtningen av flotten? Nej, visst fan. Jävlar. Jag har hand om vår gäst här resten av dagen. It is gone. Yes. Varios Kauko är sitt pirakstyrelse. Kommer jag slidas någon gång? Alltså, Mirkli. Han undrar om vi har skrivit upp identifikationsnumret. Antar att du inte kommer ihåg den. You're a major. Yes. Does that mean that you belong to the army? No, I am a policeman. Yes, but... Piper, that's my wife. Would love this one. Oh. Red is her favorite color. It's, we call it Hormester sauce. The head waiter sauce. It's oil, mustard, sugar, dill and spices. This is a boat? Yes. Why the boat? It's a mafia trick. They put the bodies of the victims in a boat to let it drift ashore for everyone to see as a warning. But this boat apparently drifted the wrong way. I'm leaving today, but I'll talk to you later, okay? News we get from the Baltic countries are very contradictory. How is this situation? Political? Contradictory. You like the food? Yes. I
I'm rather used to the Scandinavian cuisine. Biber, that's my wife, has some relatives in Denmark. Mm. She has studied Danish at the University of Aarhus. She is a translator. So she speaks Danish? Yes. At least she says so. Den här baltgubben. Major Lepa heter han. Har du gjort dig illa? Ja, jag skar mig när jag rakar mig. A fax for you from someone called Mikiris. Mikiris. Good. Very good. Lukta han sig till vad det står? Nej, han ser ju inget för all röken. Is it about our case? No. It's another, well, case. Something I've been working with for the last 10 years. Some loose ends from the past to enlightened the present. I call it my will. Finns ingenting där, men där finns en tjäder. Ja, och det är det som gör att den är mycket dyrbarare, den tavlan. Men här finns ingenting. Den kan man liksom... Tjäder? Ja, tjäder. Men den är oerhört dyrbar, vet du. Ja, det är en mycket fin tavla det. Jaha. I like your father's paintings. Tyckte han om den? Ja, han sa det. Han sa det pluralis, så han menar nog bägge motiven. Han ska ta mig fan ha en tavla. My father wants you to have this. Lived here and Sweden are two poor countries. Poor? No. Not Sweden. Yes. Poverty has different faces. We still lack your extravagance in food, clothing and things. We lack the freedom of choice. But to me, it's also poverty not to have to fight for your survival. I don't know if you understand, but to me, that struggle almost has a religious dimension. I wouldn't change with you. It must be difficult for you to work in Latvia. It's always difficult, but what do you mean? Well, I mean... Can't be easy to be surrounded by all these old communists. Yes. Well, no. You see, I still believe in the socialist ideas. In my heart, I am in a way a communist. A true communist. I'm fighting for a society without violence, without corruption, and without insensibility. Apathy. But still, there are so many undemocratic forces. The Russian mafia. They come in all different shapes. But I mean all those who are defending their privileges and awaiting their time in the shadows. Like dogs. The dogs of Riga. De där pengarna är så gott som värdelösa. Inte för honom, inte. Ett. Och du? Jag har inga mynt kvar. Ja, jag tar inte några checkar, inte. Nu vet jag. Nej, jag skulle ju bara ha två. Jag lägger mig. Vad har du?
Du vann ju. Det är bara att plocka åt dig, gosse. Vad jävligt poker det där. Ska du ha en liten kaffejök? Maybe you want to go to the hotel now. Jök, sådär. Koko. Koko. Ska du också ha en? Min son. Jag kör. Ja, du är polis. Du gör ju vad fan du vill. Tror du det hjälper? Några förmåner ska du väl ha? Så, ja. Charming old man, your father. And a good painter. Ah, I wouldn't say that. No, I said that. And besides, he's the only father you got, and he will soon be gone. Good night. Och vill också passa på tillfället att överlämna en gåva. Un ismanto et gadium non ut nelia ludavano. Det är en bok om vårt landskap Skåne. Det är grammata på muso nuova do Skåne. Och ja. Internmiljön kommer i alla fall att bli bättre när vi vädrat ut den här cigarettröken. Det ska väl ta sin tid. Jussi Björling. Oh yes, Björling. Very good. Stroganoff. Korvstroganoff. Sausage stroganoff. Sounds interesting. I thought it was Russian. Beef stroganoff. With sausages. KGB. Yes. KGB, the police, the military, the Ministry of Justice, and the government. And the shadow from Stalin rests over it. Interesting. Skål. Skål. It's not that easy in real life. Taxi's coming. Your state secrets. If you ever find the boat, you have to let me know about the identity number. Yes, of course. Mm-hmm. Yes, I have a little present for your wife. Baiba? Baiba? Yes, Baiba. Hej, det är jag. Nej, jag ville bara... Vad har du för? Kan du inte komma över en sväng? Jo, det är klart jag förstår att du menar vad du sa. Men då, det... Så du menar vi ska inte träffas mer? Thank you.
semester nu. Det är väl bättre att ta semester när jag var lite att göra än att jag väntar tills vi blir översköljda av någon brottsvård. Översköljda av någon? Jag skulle inte läsa så mycket kvällstidning. Hej Linda! Hej! Tristan! Ja, vad trevligt. Mellan två tåg som vanligt. Jag har lovat bjuda min dotter på middag. Ja, ta semester. Stalins skugga. Intressant konstruktion. Mm. Och så i bakgrunden mäktiga beskyddare, korrupta åklagare och domare. Och poliser. Fast snutar kan väl inte vara korrupta? Nämligen. Hur är det i skolan då? Bra. Har du bestämt dig för vad du ska bli? Nej. Är det inte på tiden där? Börja inte med det. Håller jag på nu igen? Ja. Ja. Förlåt. Det är bara för att jag älskar dig. Och för att jag tycker att jag känner inte dig längre. Varför blev de mördade? Troligen hade de jobbat för KGB tidigare. Och så visste de för mycket. Och nu blev de av någon anledning obekväma och så eliminerades de. Men KGB finns väl inte kvar? Nej, men de som jobbade för KGB finns kvar. Och de vet man inte vilka de är? Arkiven brändes ju så fort de började storma statyerna. Mördades de här i Sverige eller någon annanstans? Någon annanstans. Och det vet ni? Nej, men vi har bestämt det. Och det är du sur över? Varför skulle jag vara det? Jag känner väl dig. Du vill åka ner till Alperna, klämma lite lag. Du är inte klok. Du, lite god mat och snö och solbrända tanter. Mm. Du skulle göra det gott. Ska vara för tanterna då? Mm. Hej då. Hej då. Ha det så bra. Detsamma. Hej. Får prata lite högre, det hörs lite dåligt här. Jag har kommit ett fax från Riga. Jaha. Ja. Liepa är mördad. Va? Liepa är mördad. Vi har begagnade skidor här till halva priset. Ja, det var tydligen i förrgår de hittade honom. Det är en jävla historia där, jag beklagar det verkligen. Han var ju gift också, var han inte det? Bajba. Och hans hustru. Vänta lite här nu, jag skulle ju till Alperna. Och så nu? Ingenting. Ja, du kan ju fallet och om det är något samband. Känner du honom personligen? Och så får du Blomman med dig också. Ja, varför det? Pratar hon engelska där också? Det är nog tryggast att få. Inne som ute. Har du långkalsonger med dig? Jajamän, här med. Kan du låna mig ett par? Var skulle du ha dem? Runt halsen? This way, please. Mr. Hollander? Yes. And this is Jan Blom. Seven seats. I will be your driver during your stay here. Hörde du? Egen chaufför. Det är inte dåligt, va? Det är kanske lika bra att vi talar tyst om att jag förstör språket. Ja, ja.
supposed to flyga? Where are you from, mister? Sweden. Oh, please, postcard, Riga. Sugar crone complete. No, no. Oh, postcards, okay. Please, carrier. Yes. There could be microphones. Oh, you mean Julepa's wife? No, no. But I'm friend of Vibus. When your phone rings and somebody asks for the Mr. Eckers, it's a secret signal. Eckers? Yes. Just say it's the wrong room and hang up. When you take the elevator down to the second floor. Second floor? Turn around the corner and cross the hall. Where's a small staircase. Take wet. It leads to the back street. Why? Eckers, remember it. Eckers, yes, but why? Please, trust us. Hey, what fan is fail? Where are you? Police. I'm Colonel Putnis. Melander. Blum. And this is Colonel Mornix. Mornix. It's the two of us who are trying to solve the tragic murder of Major Leopold. Welcome to Riga and Latvia. Thank you. Please. We are grateful for you to come here and help us. Please excuse me, my English not good. No, we understand you perfectly. No. We think there could be an connection. Oh, yes, connection between Major Leopold's stay in Sweden and the murder. When he was in Sweden, was there anything he said? Anything he told you that could be a clue to why he was murdered? No, not really. He talked about the drugs and about the growing number of amphetamine factories in the Eastern Europe. And he talked about the refugee trade. He was convinced that the two men in the boat had become victims of an sammandrabbning. Encounter? Yes, of an encounter within the mafia. Yes, well, nothing else? He didn't leave any paper in Sweden? No, why should he? Did he mention any names? No, only the two victims. Well, this will take you to your hotel now.
And tonight, you are invited to my home. For dinner, 8 o'clock. Will that suit you? Oh, yes. Thank you very much. Okay. Very nice of you. Mēs gribētu pirkt šīs karas apakšpikses. Cik tas maksā? 300 rubļus. Hēnā gulbē. As I told you, we all come to like Kalis Liepa. He was really something. Yeah, with his cigarettes. Yes. He sometimes disappeared behind the smoke screen. And his old gamla portfölj. Briefcase, yes. Yes, we all miss him, sure. And his red file where he kept his secrets. More cognac, friend? Yes, thank you. Did I hear music? From the nightclub. Erotic show. Downstairs. Uh-huh, yeah. Thank you. Good night. Good night, sir. Inte någon erotisk show, va? Nej. En liten stund då, bara. Jag vill inte vara bevakad. Nej, de vill inte bevakade, snarare beskyddade. Nej, de vill väl inte att fler poliser ska bli ihjälskjutna. Speciellt inte utländska.
Mitt namn är Gullbis. Ni pratar svenska. Min mor var svenska. Då kanske ni kan förklara allt det här hemlighetsmakeriet för mig. Kodnamn. Hemliga mötesplatser. Jag hade räknat med att träffa Lepas hustru. Bajba Lepa, ishi he. Bajba Lepa kunde inte vara med oss ikväll. Men jag talar då hennes vägnar. Ja, och vad vill ni? Ni känner ju till att major Lepa sedan länge varit sysselsatt med en privat undersökning av förhållandena här. Det var ingenting han pratade med er om i Sverige. Han lämnade inga papper efter sig. Vi ställer samma frågor som polisen. Men utifrån andra utgångspunkter. Säger ni ja. Jag har inte varit i Lettland särskilt länge. Ibland är omvägen den enda framkomliga och säkra vägen. Vi måste få tag i hans papper. Ja, det vill polisen också. Mm. Själv vill jag reda på vem som mördade honom. Vet ni det? Den polis ni talar om är genomkorrumperad. Och major Lepa spelade ett dubbelspel med dem och blev till slut ertappad. Ni insinuerar att någon inom poliskåren skulle ha mördat honom. Det är ingenting jag insinuerar. Jag påstår det. Vi vet att antingen överste Putnis eller överste Morniex är lierad med maffian. Nej. Det vore en tragedi om Karlis Lepas papper hamnade hos fel person. The back of his head was crushed. Lai viņi ir mierāli šito paši. Vislabāk būtu, ja viņi varētu braukt mājās jau rīt. Rīt? Un kā tu iedomājies viņiem to pateikt? Jā, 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 jums mīki for den utredningen. Nē. Så har de något av intresse? Ja, de verkar besvärade över att vi överhuvudtaget kommit hit. De vill att vi ska resa hem imorgon. Fast de vet inte riktigt hur de ska kläcka den grejen på oss. Ja, ska bli intressant att se hur de lyckas. Are you satisfied with that you've seen here? No, not at all, to be frank with you. He was found here, but was he also killed here? We think so, yes. For what reason? With all due respect, gentlemen, I would like to see all your reports. From the autopsy, from all your interrogations, from here, photos, everything you have. Is that possible? Well, it's rather a lot. But of course, we will translate it for you. We will take days, maybe weeks. Oh, it wouldn't be necessary. My colleague here reads your language. Vai tiešām tā ir patiesība? Mani vecāki ir no Latvijas. Sveiks. Ja, det är helt i linje med vad de berättat för oss. Ja. Men kroppen måste ju vara dit forslad. Ja, visst. Men vad fan, han går ju inte oss om de gör en taskig utredning. Nej, nej, det är klart. Men det är ju störande. We've been discussing this red file you mentioned yesterday. We have reasons to believe that Karlis Lepa was involved in a more or less private investigation. And that this file maybe could contain the solution to the murder. But we haven't found it. Neither in his home nor here in his office. Maybe you know where it is. No. Bet varbūt viņš to atstāja Zviedrijā. Men han kanske lämnade i Sverige. Kommissars för två är pärlutsnät. Och det är du säker på? Well, maybe he did. It could be in his desk at my office. Will you check that, please? It's of great importance to us. Yes, of course. I made your reservations back there as a flight here like tomorrow morning. Mm.
I was just thinking, before we leave, I would very much like to meet Major Liepa's wife. Oh, well. Her husband was highly esteemed by my colleagues. It's strictly a social thing. Just to tell her, well, you know, pay her our respects. Vad fan? Jag vill hem. Ska det verkligen vara nödvändigt? I'm sorry. She's away for the weekend, another part of the country. Oh, pity. Nej, jūs, protams, varat darīt tā, kā jums ir ērtāk. Bet pastāv tāda iespēja, ka major Liepa sieva atgriežas jau rīt. Un, ja jums ir iespēja palikt, mēs tikai priecāsimies par to. Jā, alltså att ja, vi får göra som vi vill och att hon kan vara tillbaka imorgon. Just one more day then. Of course. No problem. Taču, diemžēl, apkārtnes piesārņojums, kas radies ir tā rezultātā, ka šī vieta bija izvēlēta kuģiskola. Un tad ir laika jau vispār vēl līdz mūsu. Sovet väldigt gott. Nej. Vad är det? En mikrofon som någon har haft vänligheten att placera in i min väckarklocka. Varför det? Ja, det är väl någon som vill höra vad jag pratar om i sömnen. No, thank you. Kan du inte ha frukost? Nej, jag är för förbannad för att äta. I think this one belongs to you. Gå före du, jag kommer snart. Postcard? No. Please. Very interesting. Peter Paul Church. It's concert today. 4 o'clock. 4 o'clock? Yes. Thank you. Thank you. Vad var det där om? Vi är kort. Maybe the details of our investigation are less important to you now. That Colonel Mudnix has something to show you. Otvorit, lūdzu. His name is Gulbis. He killed him. Tänk om det är den där Gulbisen då. Jag är säker på att det inte är han. Hur kan det vara det? Därför att jag har träffat Gulbis. När då? Det är Svensporten. Ja, men det vet jag väl för fan. Ja, jag vet att du vet. Men vet du varför den heter så? Nej. Sverige hade ju Riga på 1600-talet då. Så var de så jävla lata som slog ett hål i den här muren för att slippa gå runt. Vad lär vi oss av det? Inte vet jag. Inte jag heller. Säg till alla att jag går hem. Gå, fan är ju svinkallt. Jag har långkalsonger. Vinches Kajam.
Слышен визг турбин, сижу как на иголках, но вдруг опять не примут, опять найдется множество причин. Мне надо, где метели туман, где завтра ожидают снегопада. Открыли Лондон, Дели, Магадан, открыли все, но мне туда не надо. Я прав, хоть плач ведь смейся, но опять задержка рейса, и нас обратно к прошлому ведет. Вся стройная, как ту. Мне это надоело, черт возьми. И я лежу туда, где принимаю. Мне это надоело, черт возьми.